Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. I kapitel 8 i boken går vi igenom datastrukturen i Blender-filerna. I den här videon tänkte jag visa exempel på hur resurser i en Blend-fil kan struktureras och förberedas för att användas i projekt. Och den här videon är gjord med Blender 3.6.2. Här har jag en scen med några stolar och ett bord med en fruktskål, ett vinglas och en flaska. Här i outlinen ser vi filens struktur. Och det första jag skulle göra det är att namnge alla objekt tydligare. Och det kan jag göra genom att markera ett objekt och trycka F2 och byta namn på det. Jag kan göra samma sak med ett markerat objekt uppe i Outliner-fönstret. I Outlinen kan jag också dubbelklicka på ett objekt och byta namn på det. Och jag kan med ett markerat objekt titta i egenskapsfönstret och även där kan jag byta namn på det. Lägg märke till att objektets namn går att se längst uppe till vänster i 3D-vyn men även i egenskapsfönstret i de flikar som hör till objektet. Om jag har flera objekt som jag vill byta namn på samtidigt så kan jag markera dem och använda Ctrl F2 för att göra en batch rename. Nu har jag då de här tre äpplena markerade och jag ser till att jag har selected påslaget. Under type så väljer jag set name och klickar i new och under name så skriver jag apple. Och då får jag tre stycken objekt som heter apple, apple.001 och apple.002. Ja, det är de metoderna som jag brukar använda för att byta namn på objekt. Och jag går igenom alla objekt och byter namn på dem. Det är smidigt att hålla ihop vissa objekt. Frukterna till exempel kan kopplas ihop med fruktskålen med hjälp av parenting. Det gör så att vi kan flytta skålen och frukterna följer med. Och för att göra en parent-koppling så markerar jag alla objekten. Och sen ser jag till så att det objekt som ska vara parent är det aktiva objektet. Och det är det som är ljust orange markerat här. Och när jag har rätt aktiva objekt då trycker jag Ctrl-P och väljer objekt. Nu kan jag markera fruktskålen och flyttar jag den så följer frukterna med. Men markerar jag en frukt och flyttar den så följer inte skålen med. Andra objekt hör ihop så pass mycket så att de kan slås ihop i samma objekt. Det här vinglaset till exempel, det har ett till objekt i sig som är innehållet i vinglaset. De kan slås ihop genom att jag markerar båda objekten och trycker Ctrl-J. Och det är det aktiva objektet som får innehålla meshen från de övriga objekten. Och jag kan göra likadant med vinflaskan. För att kunna komma åt utvalda delar av en mesh kan vi skapa vertexgrupper. Och det gör vi i objektdatafliken under Vertex Groups. Jag visar med det här vinglaset. Jag tittar på det i Local View och i Edit Mode och Wireframe-läge. Här under Vertex Groups kan jag skapa en ny grupp genom att klicka på plustecknet. Och jag kan dubbelklicka på namnet för att ändra namnet. Sen kan jag välja att lägga in element i mina vertexgrupper genom att markera. Och nu har jag markerat foten på glaset så trycker jag Ctrl-L för att markera resten av glaset. Och ser till så att glasvertexgruppen är markerad och så klickar jag på Assign. Och så kan jag prova nu att avmarkera den här och när jag klickar på Select då ska de vertexpunkterna bli markerade. Jag kan invertera markeringen här och då får jag innehållet. Och då markerar jag nästa vertexgrupp, vin, och klickar Assign där.
Och om jag nu vill markera glaset, då kommer jag åt det där. Och vill jag markera vinet, då kommer jag åt det där. Om jag av misstag har råkat lägga in vertexpunkter i en grupp och inte vill att de ska vara där, som här har jag nu under vingruppen lyckats få in både glaset och vinet. Ja, då kan jag göra så här, då markerar jag de vertexpunkter som jag vill ta bort. Det är de här. Och sen så klickar jag på remove. Och om jag nu klickar select här, då är det bara vinet. Och klickar jag select här, så är det bara glaset. Vi kan samla objekt i kollektioner också. Jag brukar ofta lägga kameran och ljuskällorna i en gemensam kollektion. Och då markerar jag objekten och trycker M. Så här markerar jag kameran och sen letar jag reda på lampan. Den är här borta. Och sen trycker jag M och väljer New Collection. Och så ger jag kollektionen ett namn. Och nu ligger de i den kollektionen. När flera objekt i en scen är identiska kan vi fundera på om vi kan återanvända data mellan objekten. Stolarna här är ett exempel. Jag har ju duplicerat dem med Shift D, men eftersom de är likadana hade jag kunnat skapa länkade kopior med Alt D istället. Nu kan jag markera alla stolarna. Och länka datat från det aktiva objektet till alla andra objekt. Och då använder jag Ctrl L och Link Objekt Data.